en succé. Martin, vad är det som är på gång? Du är så hemlighetsfull. Åh, älskling, jag har en överraskning på gång och hela familjen kommer att älska det. Yes! Hanna, Hanna, kom ner. Pappa har en överraskning till oss. Han ropar att vi ska komma ner. Men Julia, ni orkar inte. Kan inte ni bara säga till när allt är klart istället? Jag vill vara på mitt rum. Ja, ja, jag vet. Jag vet inte heller vad det är som han har på gång nu. Men han ropar i alla fall så att vi ska komma ner. Så kom nu så får vi se vad det är. Okej då. Vad är det nu för någonting då? Ja, pappa, vi är här nu. Vad var det du ville? Ja, berätta nu. Vad är det som du har på gång? Jag kläm fram med det nu. Vi kan väl få en ledtråd i alla fall. Åh, älskling, du kommer att älska det. Och barnen med. Vi ska åka någonstans. Men det är hemligt vart. Oroa inte, det är inte långt. Det blir en liten utflykt bara. In i bilen allesammans åker vi. Emma, flytta på dig. Du tar upp så himla mycket plats jämt. Meh, det är ju min barnstol. Det är inte jag. Det är väl inte mitt fel heller. Lugna ner er nu, barn. Vi ska inte åka något långt alls. Det ligger här i Playmobil City. Det är ett nyöppnat ställe. Åh nej, den här skulle jag ju lämna hemma. Det glömde jag. Julian, vad är det där för någonting? Det ser ut som ett av pappas verktyg. Vi får inte ta ut dem ur garaget, det vet du väl. Schamma, säg ingenting, jag vet. Jag skulle ha den till någonting och sen så glömde jag att lägga tillbaks den. Du håller ju på och bråkar om att jag tar plats. Då kan väl jag skvallra för pappa så att du får skäll. Hahaha. Nej, nej, sluta. Jag ska lägga tillbaks den, sa jag ju. Jag bara glömde det, jag gör det sen. Okej, då är vi framme. Är ni redo? Pappa, var är vi någonstans? Jag försökte titta på skyltarna men jag fattade ingenting. Vad är det här för något ställe egentligen? Det är en trampolinpark. En trampolinpark, wow! Gud vad coolt pappa, tack! Ja, verkligen. Martin, jag är förvirrad. Du sa att alla i familjen skulle älska den här idén men jag vet inte om jag är så förtjust. Hej, jag skulle vilja köpa ett familjepass, tack. Yay, vad kul det här ska bli. Jag kan knappt bärga mig. Gud, vad kul det ska bli att få studsa på allting. Ja, men... äsch, nu måste jag gå och släpa på den här. Jag vill inte lämna den i bilen, för då kommer pappa se den. Jag får gömma den innanför kläderna på något vis. Jag menar, barnen älskar det förstås, men alltså, jag vill nog inte hoppa trampolin. Okej, vi är klara. Jag har betalat inträdet, så nu är det bara att gå in. Det här ska bli så spännande. Jag får stoppa den i fickan så länge. Det är säkert ingen som märker någonting. Wow, kolla vilket häftigt ställe. Gud, kolla. Det är som jättestora studsmattor. Fast det är stora bollar. Wow, jag har aldrig sett något sånt här förut. Gud, vad häftigt. Okej, ursäkta mig allihopa. Det här är en liten säkerhetskontroll. Var snäll och följ de angivna säkerhetsreglerna. Hör du också, unge man? Undrar hur de flyttar på de här. Den är ju hur tung som helst. Ja, jag lyssnar. Vad är det? Okej, så det viktigaste att tänka på är att inte bära några vassa föremål. Det kan utgöra en fara, så det är strängt förbjudet. Så har ni några, var snälla och lämna in dem i receptionen på en gång. Förutom det så får jag bara önska er en rolig dag. Toppen, tack så mycket. Woohoo, nu kan vi börja. Inga vassa föremål. Ja, han såg inte den här tången. Och jag har den i fickan. Det är säkert ingen fara. Bara inte någon får reda på det så. Är ni klara för första hoppet? Martin, jag vet inte om jag är sugen på det här. Ja, jag får väl sitta och titta på då. Kolla in det här! Wow, vad högt jag kommer! Jippie, gud vad kul! Man kan studsa hur högt som helst. Wow, det här är verkligen grymt. Och det är inte bara för barn. Vuxna kan också roa sig här. Jag vet
inte, jag kanske borde prova på ändå. Ser ganska kul ut. Woohoo! Jag ska testa att studsa på rumpan. Jaha, det funkar! Åh nej! Tången har ramlat ut! Åh nej, det blev ett hål! Hjälp! Jag måste täcka över innan någon ser! Åh nej, nej, nej! Nu pyser luften ur! Nämen! Det är som att den här är trasig eller något, eller det är som att luften håller på och pyser ut. Julian, vad gör du för någonting? Va? Åh nej, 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 nej! Det här får inte hända! Det har gått hål! Va? Vad är det? Vad är det som händer? Mamma, vad är det som händer? Jag vill fortsätta hoppa! Älskling, jag tror att det har gått sönder någonting. Luften håller på att pysa ut eller någonting. Konstigt. Hörrni, vad är det som händer? Åh nej, tänk om jag blir avslöjad. Tänk att det alltid är något som går snett när vår familj ska göra någonting. Okej allihopa, parken får stänga tills vidare och vi har funnit boven i dramat. Så är det någon som vill kännas vid den här tången eller vad det är för någonting, så är det bara att träda fram. Vem är ägare till det här verktyget? Nämen, den där ser väldigt bekant ut, men jag har inte tagit med den. Alltså han frågar ju vem som äger den. Och det är ju egentligen pappa, så jag behöver inte erkänna någonting. Åh nej, säg inte att det är Julian. Alltså den pojken. Vem det än var som bröt mot reglerna och tog in den här på området. Nu har ni gjort er skyldiga till att vi får stänga tills vidare. Åh nej, allting är tångens fel. Jag skulle ha lämnat den i bilen.